bedömningarna är färdiga i den här uppgiften och jag tar och väljer att jag vill publicera omdömena. Men så får jag plötsligt ett mejl från en student som inte kan läsa sina kommentarer. Och det var ju konstigt, för jag vet ju att jag har publicerat dem. Det finns inget överstruket öga, alltså ska allt vara synligt för studenterna. Det kan ju givetvis handla om att studenten inte vet vad den ska titta efter kommentarerna. Men det finns ett misstag jag kan ha gjort som lärare, och det kan jag kolla upp. Då väljer jag att jag vill gå till SpeedGrader. Och så letar jag upp den studenten som hörde av sig. Och hoppsan, här finns förklaringen. Det var visst jag som hade missat att spara min egen kommentar. Canvas har autosparat det som jag skrev, men den kommer inte att visa det för studenten. Det här är superlätt åtgärdat. Jag klickar på den lilla grå spara-knappen. Och vips, nu är den kommentaren synlig för studenten. Det är nog lika bra att kolla upp de andra också så att det inte är samma fel på fler ställen. Här är en som min kollega har bedömt och då blir det lite lurigare. Det är ju inte jag som har gjort bedömningen och därför har jag inte tillgång till spara-knappen. Det enda jag ser som indikerar att den här inte är fullständigt sparad, det är den lilla stjärnan. Då får jag kontakta min kollega och be att hon går in och sparar sin kommentar. Och sen är allting precis som det ska vara.